Byggnads är fackföreningen för alla byggnadsarbetare. Tillsammans är vi över 100 000 starka, stolta och trygga medlemmar. Vårt långsiktiga mål är att stärka medlemmarna i arbetslivet och i livets olika skeenden. Det gör vi genom ett strategiskt arbete inom flera områden. Att Byggnads har många medlemmar är en förutsättning för att kunna förbättra villkoren för Sveriges byggnadsarbetare. På arbetsplatsen, vid förhandlingsbordet och i samhället i stort. För att möta medlemmarnas behov har Byggnads digitaliserat mycket av sin medlemskontakt. Men det viktigaste fackliga fotarbetet kommer alltid vara där medlemmarna är, ute på arbetsplatserna. Stark blir starkare om vi värvar fler medlemmar, både killar, tjejer men även utländsk arbetskraft. Byggnads har 4 500 förtroendevalda. Med rätt förutsättningar vill många ta ett större ansvar och genom en fullmakt som ger rätt att förhandla åt Byggnads direkt med arbetsgivaren så ökar Byggnads synlighet och närvaro på arbetsplatserna. Med fullmakten känner jag att jag är mycket mer delaktig i det fackliga arbetet i Byggnads. Att teckna kollektivavtal och följa upp att de efterlevs är Byggnads mest grundläggande uppgift. Ett problem som bara växer i branschen är om arbetslivskriminaliteten. Byggnads förtroendevalda gör ett viktigt arbete för att se till att allt är i sin ordning och larma om någonting känns fel. Det är tack vare Byggnads som vi har ordning och reda i byggbranschen. Men vi måste också upprätthålla ordning och reda. För det finns alltid giriga kapitalister som inte ser hantverkarnas människovärde utan bara vinstmarginalen i projekterna. Och så kan vi inte ha det. Vi hantverkare, vi är värda mer än så. Spelar ingen roll vilket land du kommer ifrån. –2021 lanserade Byggnads kollektivavtalskollen som gör det enkelt att kolla om ett företag har avtal med Byggnads. Byggnads har 3200 skyddsombud i hela Sverige som säkerställer hälsa och säkerhet för alla på bygget. Den fysiska arbetsmiljön är i fokus och den psykosociala arbetsmiljön är också viktig. Det bästa var med skyddsombud det är att företräda för mina arbetskollegor och se till att de gör rätt och lära ut dem det jag kan så att de kommer hem säkert hem till sin familj. Temat för årets arbetsmiljövecka var belastningsergonomi. 1430 arbetsplatskontroller genomfördes och en rapport om att 9 av 10 byggnadsarbetare har värk i kroppen fick stort medialt genomslag. Byggnads har arbetat hårt i flera år för att bidra till en mer jämställd byggbransch. Sen 2014 driver byggnadsprojektet Stoppa machokulturen och i 20 år har NÄTA, Nätverket för kvinnor i Byggnads, jobbat med att samla, stötta och stärka kvinnor i byggbranschen. Nu har arbetet växlats upp och en plan är antagen för hur vi ska arbeta för ökad jämställdhet. Det är ju faktiskt inte bara jag som kvinna som tjänar på en jämställd byggbransch utan även män tjänar på att det blir en jämställd byggbransch. Vi har flera män idag som söker sig ifrån vår byggbransch och det är ju klart att det är en viktig fråga som vi måste lyfta upp till bordet. Att fler ungdomar utbildas till byggnadsarbetare är viktigt för att säkerställa framtida yrkeskompetens. Ett viktigt steg i arbetet är att se till att lärlingarna får rätt lön och villkor. Min tid som lärling har varit toppen. Jag har blivit jättebra välkomnad av mina kollegor och känner mig som en i gänget. Jag har fått chansen att pröva på väldigt många olika arbetsmoment och har därför lärt mig jättemycket under min ettårsperiod här på bygget. Unga byggare. Byggnads ungdomsverksamhet organiserar, aktiverar och stärker unga medlemmar som är 30 år eller yngre. Nästan en tredjedel av Byggnads medlemmar är under 30. Få branscher är så beroende av politiska beslut som byggbranschen. Därför är Byggnads politiska påverkan ett måste. Under året blev frågan om arbetslivskriminalitet högaktuell efter år av larmande från Byggnads.
Som ni förstår så är det oerhört viktigt att vi vallar runt våra politiker på våra arbetsplatser. Med örat mot marken och en länk in i politiken, då kan vi få till riktigt, riktigt bra politiska beslut. Det är inte helt lätt att vara ung och komma ut i arbetslivet. Varje år träffar Byggnads skolinformatörer elever på samtliga byggprogram i landet. När jag gick i gymnasiet så visste jag varken vad en fackförening eller en A-kassa var för någonting. Det var inte förrän efter jag blivit lurad på ett sommarjobb som jag fick höra om facket. Jag vet hur utsatt man kan vara som individ om man inte är organiserad. Informationsträffarna görs i huvudsak av unga och engagerade skolinformatörer. Oftast någon från unga byggare. Till Byggnads medlemscenter kan medlemmarna alltid vända sig med frågor. Där ges snabb rådgivning kring allt som rör jobbet, kollektivavtalet och arbetsmiljön. Varje år hjälper medlemscentrets 9 pålästa rådgivare ungefär 60 000 medlemmar. Rådgivarna svarar på nästan 300 telefonsamtal om dagen. Och dygnets alla timmar svarar vår chatbot. Det finns inga dumma frågor. Alla frågor är välkomna. Vi finns till för dig som är medlem.